den här extrema hettan som vi har och haft på länge, den kan ta på krafterna och många får faktiskt sämre aptit i värmen. Och då kan man börja fundera på vad man egentligen bör äta och dricka när det är så här varmt, dag ut och dag in. Ja, men det, Anders, ska vi reda ut nu tillsammans med Charlotte Erlandsson Albertsson som är professor i medicinsk och fysiologisk kemi vid Lunds universitet. God morgon! God morgon! Du har dukat upp med en mumsig frukost, ser vi här. Var väldigt många tallrikar. Ja, ja, jag ska försöka reda ut vad som är bra och mindre bra. Ja, ska vi börja med det då? Ja. Ska vi börja med tallriken längst fram här? Ja, alltså det vi behöver tänka på det är ju att vi ska försöka äta vatten samtidigt, få i det i maten. Mm. Och när vi äter mycket fett och kött, framförallt fett, så behöver vi tillföra extra vatten. Och det har jag illustrerat med en lite större mängd vatten där. Ja, här har vi ett par rejäla köttbitar, lite bacon och härlig bearnaisesås. Ja, visst. Ja. Och den är härlig. Vi är programmerade för att bli glada när vi äter. Men vi måste ju också må bra och vara i balans. Så just den där måltiden, du skulle inte rekommendera den? Nej. För det var min middag igår. Det är din frukost snart, Maria. Ja. Nej, alltså, utan vi måste liksom hålla oss lite mer till det som redan innehåller vatten. Frukt och grönsaker och sallad och så där vidare. Därför att det krävs mycket vatten, både för själva matsmältningen, för fett och det stannar länge i tarmen och drar vatten ifrån oss. Och det behöver mycket vatten för att det ska absorberas. Så vi behöver dricka extra mycket. Och har vi då lite ont om vatten så kanske vi ska vara lite försiktiga med just det. Och just den måltiden avnjuts ofta kanske med ett glas vin eller sådär på kvällen. Ja. Och vin är väl inte heller kanske? Nej, jag skulle vilja lägga till ett par glas vatten där. Ja. Och det är klart att många dricker öl, men det är bättre med det rena, klara vattnet. Mm. Vad är risken annars om... För det kanske är svårt att få i sig så mycket vatten som krävs då för de rätterna. Ja, man blir ju trött, får huvudvärk och kan bli lite yr och sådär om vi inte får tillräckligt med vatten. För det, jag menar, vi är ju byggda i alla våra celler innehåller vatten och mycket vatten i hjärnan och sådär vidare. Så att, det är helt enkelt för att få blodcirkulationen att fungera. Men rejält med vatten har du illustrerat den där måltiden med. Men här har vi en annan måltid. Ja. Och där är också vatten, men inte lika mycket. Alltså, nej, inte lika mycket. För här är ungefär en liter vatten redan i eller en halv liter. Så äter vi ett halvt kilo frukt och grönsaker om dagen så får vi just en halv liter vatten. Alltså, så att det som redan finns, och fördelen med när det finns vatten i maten, det är ju att det stannar kvar. Dricker jag nu här på fastande mage vatten, det går rakt ut. Och egentligen så tycker jag att vi behöver inte bara dricka vatten, vi kan dricka te, kaffe också, alla drycker är bra. Men det är väl vätskedrivande? Nej, det är en myt. Det var bra att du frågade det. För det är en myt. Det har man dementerat i ny forskning. Så att alla, man kan lägga ihop alla drycker. Och man kan aldrig dricka för mycket egentligen. För vi är rätt bra att utsöndra om vi är friska. Att få ut det som vi har fått i oss av för mycket. Utan det är snarare att vi ska fylla på. Liksom så att vi är i vätskebalans. Det är jätteviktigt. Nu sa du aldrig dricka, men jag gissar att du kanske inte riktigt säger hurra för öl som många tar till och tänker, nej, alltså öl är jättegott. Och vi är ju programmerade att tycka om något som är kallt på munnen, men i munnen. Men öl innehåller väldigt mycket malt och socker, så att det kanske man ska ta lite med försiktighet i alla fall. Ja. Så en iskall mineralvatten är inte fel. Ska vi titta på, vi har ett exempel till här också. Ja, alltså jag har tagit något som är riktigt vattenfritt och som vi kanske ska vara väldigt försiktiga med och som man känner är ju jordnötssmör. Jordnötssmör. Det är det livsmedel som innehåller minst vatten. Det är riktigt torrt. Så vill vi bli torra, ät det. Men vill vi undvika så... Ja, kanske lite den här försiktighet med det, ja, med den här sommaren. Och men sedan... man blir väldigt glad av att du har en halloumiost som jag gissar ligger på det godkända bordet. Ja, detta är den godkända sidan. Och jag tycker vi ska ta till oss de sydländska matvanorna. Alltså färsk ost istället för den vanliga hårdosten. För där är mycket vätska. Och där får vi salt i oss och nu är det lite oliver till. Så att den här typen av halloumiost och det mozzarella och alla de färskostarna är jättebra. Man får ofta höra att just medelhavsmaten är så bra på många den olika är så sätt. Bra. Och nu har vi ju medelhavsklimat så att nu finns det liksom anledning för oss att ta till oss dessa matvanor och jag tror att vi mår jättebra av det. Ja. Är det saltet i halloumin som, eller varför tycker jag att den är så bra?
Ja, därför att jag borde äta den istället, men den är mer lättsmält. För den innehåller vätska och den är inte så hårdkokt som den hårdosten är. Den är väldigt svårsmält. Ligger 5 timmar i magen. Vi har ju ungefär 50 frågor till som vi ska ställa till dig. Men ja. Vi tänker att tittarna, nu ska få vara tittarnas tur. Så att nu går det bra att mejla frågor hit. Så kommer du tillbaka lite senare i programmet. Mejla på nyhetsmorgon@tv4.se. Och ställ frågor om mat för heta dagar. Passa på verkligen så kommer Charlotte tillbaka lite senare i programmet. Tack så mycket för nu. Tack så mycket. Charlotte, god morgon igen. Tack så mycket. Du har fått mängder av frågor via mejlen. Du har suttit med vår livesändning på TV4 Play. Ja. Och nu kommer då fler frågor från tittarna och svar från dig. Vi kör igång här. Jag har jobbat i varma länder och drack vi ljummet vatten för att minska svettningar. Har temperaturen någon betydelse på vätskan man dricker, undrar Sigge. Svar ja. Dricker vi varma drycker så flyter de ju ner i systemet och vi kan använda dem på ett bättre sätt. Dricker vi kalla drycker som ju smakar jättegott och vi känner oss glada och uppfriskade så stannar det ju i magsäcken och det stannar där ända sist det blir 37 grader. Och då blir vi ju mätta så att då får vi inte i oss lika mycket. Så att därför så ska man hålla vätskebalansen så är ju rådet att drick ljumma drycker. Då kan vi balansera det bättre. Mm, men vill bli glada, ta något kallt. Ja, varannan kanske. Balans. Här har vi en som skriver, jag borde inte leva om man skulle tro på vad ni säger. Jag har inte ätit grönsaker och frukt i hela mitt 78-åriga liv. Jag äter bara kött och potatis med gräddsås och dricker lite vatten. Ungefär 1 liter nu när det är varmt, annars 1/2 liter. Hur kommer det sig att denna kvinna mår så bra ändå? Ja, det är ju underbart. Det är bara att gratulera. Men det är klart, potatis innehåller ju 70% vatten. Så att det är ju väldigt innehållsrikt. Där får hon ju vätska. Och den där gräddsåsen, vet jag inte hur utspädd den är. Men det är klart att det är ju något flytande. Och jag antar att detta är till middag och sen kanske hon äter något annat på morgon och kväll. Så att det verkar som att den här personen ändå har fått balans. Och nu pratar hon om vatten och kanske dricker en del kaffe och en del te. Det står inte och det skulle jag tro att hon gör. Så att det går bra att äta potatis och kött och gräddsås. Men jag tror vi måste komplettera det också. Mm. Vi tar en fråga till. Under värmeböljan vaknar jag ofta med huvudvärk. Senaste dagarna har jag startat min Resorbo i sämsta fall med en huvudvärkstablett. Jag äter havregrynsgröt med bär och havremjölk plus ett ägg. Har jag ont i huvudet avstår jag kaffe och tar te istället. Behöver jag lägga till något? Ja, alltså det här låter ju som om denna person är dehydrerad, har för lite vatten. Man får ont i huvudet då. Så jag skulle vilja lägga till någon saftig melon eller päron eller någonting så att hon får upp lite grann vätskebalansen och ändå och lite sött så för då blir man lite triggad av det. Så att någon söt frukt skulle jag ha lagt till i det där lilla receptet. Mm. Ska man dricka vatten innan man går och lägger sig nu när det är varmt? Är det någon idé att göra det? Ja, man kan mycket väl dricka någonting innan man går och lägger sig. Och man kan gå upp mitt i natten och dricka någonting också om man känner sig torr. Så att jag tror att man ska gå lite på känslan där. På slutet, kort fråga, kort svar. Hårt eller mjukt bröd? Mjukt. För att? Innehåller vätska. Det gör alltså inte det hårda brödet. Nej, jag skojar. Det är extremt fattigt på vätska. Ja, vad bra. Nu vet vi vad vi ska äta för att göra våra kroppar gott. Tack snälla för att du kom hit den här Tack morgonen. Tack så mycket. Tack.